Jag hörde Tim. Va? Vad? Säg inte Tim, hur ser du många som är här? Är det payback? Bara bak dörrarna. Allt ska bort, men... Okej, okay, så vi måste gå igenom där. Så till... som isbilar så har vi alla valt att köra A4, 1,8T Quattros. Och här är som sagt Tims skapelse, som den står just nu. Kanske har visats, kanske inte, vem vet. Men i alla fall, han har den här schyssta vingen bakpå. Och som ni ser, han är lite felmonterad. Eller rätt monterad, det beror på vem man frågar. Det var så här, Morgan var här och justerade den lite grann, så använde han bak fram. Och sen då dränkte han bultarna i Loctite och drog åt allt vad han kunde. Tim, missnöjd, väljer att jävlas genom att skruva bort alla dörrar på Morgans bil. Så fort han använder dörrarna, då tänker dörrarna ramla av. Jag hoppas verkligen att jag är här för när han gör det, för det kommer vara det bästa som finns. Det är vevar bak så vi kan klippa elen så hela dörren lossnar. Det är ju vev, så vad ska man ha, centralås eller? Det spelar ju ingen roll. Nej. Oh, nej, det är någon som kommer in i bilen på isen. Åh, nej! Micke? Ja? Ja, jo. Ja. Han kommer ju se all tejp, sen kommer han öppna den här dörren och sen då kommer den ramla av. Ja, en efter en längre. Jag tänkte inte klippa elen fram för det är elhissar. Ja, jag tänkte faktiskt på det när du ringde, det är typ det enda dryga, men... Ja, men det är det enda man behöver vara rädd. Ja. Finns ju säkert kontakt om de sitter innanför dörrsidan, ja, men det är inte värt det. Nej, det är inte värt det. Kameran lär ju gå av ändå när han öppnar dörren, men... Ja, då är det hans problem. Ser du om åker inte bara jag. Jag måste komma behöva låsa min bil. Ja, du kommer behöva flytta den här, för hämnden kommer, det vet du ju. Det här är ju hämnden för det han gjorde, så nu vill jag. Ja. Ja, du tror Morgan tänker se det så. Nej. Ja, jag får ställa den in och så låser jag den mellan tills kriget är över. Så. Fint. Okej. Nej. Nej. Fan, men jag skrattade om dörrarna. Det var ja. Ramla av där. Okej, bry. Hej, bry. Hur mycket Audi då? Ja. Här kom du snäll. Om jag, det är dina bilar. Din bil. En är min bil. En och en halv. Okej. Du tänker ta typ halva bilen då. Du kunde lika gärna ha flyttat motorn till en silvriga kört. Alltså förmodligen var det enklare. Ja. Enklare vet jag inte, men... Kanske om båda var i serviceläge redan, då hade det nog varit enklare. Kanske om båda var en AEB. Ja, just det. Ja, det är den lilla detaljen då. Ja. Hur länge har du haft den? Sen... Ja, du köpte din sist, tror jag. Jo, jag köpte min sist. Men du har inte kört den. Nej, jag har inte provat en meter ens en gång. Nej, för den har haft den i bara 3 månader eller någonting. Ja, mer tror jag kanske. Jag har aldrig haft en drivaxel, så vi vet inte ens om den går framåt. Så nu är det dags. Eftersom den silvriga gick flera meter, så lånar vi all upphängning, för pengen är fakt på din. Vi tar... all upphängning och sen drivax. Och lite broms. Vad räknar? Jag vet inte vad... Du vet inte ens ifall dina funkar, för du har inte kört den. Nej, men jag vet också att jag inte har någon bromsbelägg höger då. Fuck, okej, jag har lite broms. Lite broms. Kan du veta vad Audin din bröla? Audin? What the fuck? Att få in ena bilen var ju relativt lätt, men ja. den här den tänker inte gå och knuffa, för den har stått still i. Nej, den måste se exakt där man ligger. Ja! Jag hade ingen bromsar, se på barn. Lacken! Nej! Det här snöret kommer vi köra över. Jag
Jag ser ingenting. On the road again. Nu kommer man trycka sönder lyktorna. Ja, det var ett perfekt ställe vi parkerade på. No dragkrok life. Måste använda domkraften som en jävla peasant. Jag sitter och funderar på hur fan jag ska få den här låsan. Ett bestämt, nu kör jag! Nu kör jag! Låsan, skynda dig då! Skynda dig låsan! Jävla snöiga bilar. De är inte ens snö, det är så jävla blött. Ja, men kan de sluta vara isiga eller? Jävla isbilar. Men det är därför det är blött mycket. Ja. Men de har fått sluta vara is. Ah, smart boy. Det var rotationen fel av. Visste du? Åh nej. Nu kommer man gå bakvägen. Fix! Fränt. Fjärden sitter på nytt. Ja, den är sitter. Ja, förutom att den är av, men... Sig Vogg inte ens klar den. Kik, nu kommer han bli... Nu kommer han få gött stuk bak. Ja. Moggis jävla avdankade gamla rundfjädring. Jag får inte ens se ut domkraften med Jodi. Den är fortfarande högre på min kaross. Ja. Right? Eller inbillar jag mig? Den där. Där! Och du gungar lite på att det går där till sig. Bara fram kvar då. Ja. Från drivax. Ja, men det går ganska fort att ta drivaxen samtidigt som så. Ja. Finns segmogg, inte ens klar. Alltså det kan ju ha varit så att vi vek bilen för... Ja, jag tror fan vi vek bilen. Ja, för liksom... För det är inget... Jag vet inte om det syns på kameran, men det är fan ett perfekt veck från B-stolpen rakt över. Jag fick ett exakt likadant veck när jag hoppade med 740. Ja, då har vi nog vecka bilen. Då har vi vecka bilen. Innan den ens har hittat isbanan. Ja, ja, ja. Fortfarande bäst. Det är bara... jag tror inte det där funkar. Oh, kom här. Aj. Det enda som stoppar den här bilen är... Så. Enda som stoppar den här länkarmen från att flyga därifrån, det var slangarna. Nu behöver vi lite kraftigt ner. Ner? Ja, vi tar i allting här uppe. Ja, vänta, jag kommer med lösningen. Jag ska bryta sönder rätt sida krängning samma. Så, nu. Jävlar. Så. Well, också nej, men för tillfället så... Belägget sitter ingenting. Nej, då. Då är bromsen som ny. Det där belägget kommer explodera snart. Rör sig skiten inåt där, skiten. Jag vet inte. Någonting rör sig eftersom du kan fortsätta skruva. Jag kan, det är ett starkt ord. Man ska inte behöva göra så här på bromsok. Du säger det. Tror du på det här? Nej. Nej.
Så Morgan, det var typ kan ha 2 veckor sedan, 3 veckor sedan eller något sånt där. Vi skruvade väl lösa dörrarna på bilen. Han har fortfarande inte rört dem. Förardörren har rört, men den skruvar vi inte av. Nej. För den elen kan ju typ fortfarande funka liksom. Så han vägrar öppna dörren, så nu ska vi typ tvinga han att öppna dörren och lägga den här i baksätet. Det är en ljusursburk, men det var färgen. Men. Ja, men det vet ju inte han. Så nu kanske vi kan få honom att faktiskt öppna dörrarna. Varför ser han mer jämn ut när fjäderbenen är på din bil än vad han var på den silvriga? Jag har också glömt bort att skruva fast hela översidan på den här delen. Ja. Varenda gång jag brukar ta en kurva ut på området, då tar jag alla passagerardörren av. Vad gör du för något då? Funkar han bra eller på provkörningen? Nej. Vilket är intressant, för han funkade ju bra när jag hämtade han. Inte på provkörningen, men... Ja. Toppen på min var hel när vi hämtade den då. Sant. Ja, det var fan en dum idé. Nej, fy fan vad dålig jag vågade. Så nu har spelet på att gnälla över någonting. Tror vi. Ja, vi misstänker det. Spelet var också fullt med silikon. Så att... Och annat gegg. Ja, men annat gegg är... Det är inräknat. Silikon är inte inräknat. Om det här inte funkar... Då vet inte jag riktigt vad lösningen på det här är. Vill du veta lösningen? Skrot. Subaru. Ja, Subaru är en bra lösning, det är det. Nu har vi, nu, med tanke på att vi har rasat, eller rasat en och en funkar inte. Vi har inte ens kommit till isen. Nästa år... Kul. Nästa år kan vi bara påminna varandra om allt det här och sen bara köpa Subarus. Det här är ju väldigt spännande, jag har aldrig sett det här förut. Är det här något nytt för dig? Vänta. Du menar att du aldrig satt på att vanlig gas? Det är från gas. Till Audi som jag aldrig tänker gå som man ska. Vag bra bilar, jo då. Jävlar vad slött. Han orkar inte ens. Och så tappar han dörren. Det här såg ut som att det gick gött. Ja, men gör så här. Ska jag göra en launch på full gas i ettan? Okej. Jag står kvar här över dörren för jag misstänker att jag inte behöver flytta på mig. Oj. Vart är effekten? Ja. Ja, nu när du bromsar så lyser blinkers, by the way. Det är som att göra så här då. Ja, den blinkar. Det gör nu min bromslampa här vinner. Det funkar ju i alla fall. Jag bara, Fittunge. Okej. Nu har de omsatt på gången. Nu har det varit mycket länge. Så det går bra. Han går bra tills du bromsar och dör han. Okej, bra. Hur? Nej. Och vissa inte behöver vi så. Jag har inte kollat. Jag har och så är det hård i locket. Den har stått 2 veckor nu. Nej, jag har inte kollat. Jag har inte varit böjd. Den där köper jag, den där var bra. Det där har varit sen du gjorde på min. Men du vet att hämnden kommer ju. Ja, men alla dör. Nej, inte alla, men jag vet att den där dörren är okej.
Natt! Jag klippte bara kablarna bak, för det är bara central lås, inget mer. För det är rev bak. Nej, den bryr sig. Lite kul. Vi är antingen genier eller idioter. Det är som båda. Ja, det är som båda. Morgan sa fyra. Jag vet, jag kommer inte ihåg hur mycket vi... Jo, vi har diskuterat det här. Men den är gnällig på gasfjäll utan någon anledning. Och då funderar vi på ifall den inte har ett elektriskt spjäll då, utan den har ett mekaniskt spjäll som de äldre A4-erna. Vad händer då? Kan man gasa ändå, även fast den gnäll? Well, we're about to find out. Ja, men jag kan förlösa den här skiten. Så nu har vi ett mekaniskt spjäll, lite provisoriskt inkopplat. Så att vi får väl se ifall... Vi misstänker att den kommer... Vill vi ha luftmassmätaren? Ja, just det. Ja, kanske. Nu kan vi ge en så stor chans som möjligt att få det här att funka. Men jag är aningen skeptisk, men samtidigt så. Tycker jag att... Om man tvingar på mer luft, då har han inte så mycket att säga till dem, men jag kan ha fel. Han kan ju också tycka fuck you. Ja, jo. Oh. Ah. Det är väl så här då. Koppla in kontakten? Jo. I det där spelet? Jo. Kanske att han vill ha... Ja, precis. Signalen. Så. Ja, nu jävlar. Nu brukar jag gasa in i dem. Ja. Ja. Och om du håller full gas, vad händer då? Om vi låser den i full gas så kan det funka. Jag sköt av slangen nu. Okej, vi provar igen och så håller du bara fullt så här, ser jag vad som här kan gasa här. Ja. Okej, så det går alltså. Det går alltså att köra mekaniskt spjäll ifall du kopplar in. Om vi kopplar in där och sen då maxar vi gaspedalen hela tiden, då kanske det går. Ja. Men hur fan ska vi göra det? Frågan om vi behöver maxa gaspedalen eller vi bara kan maxa spjället, för då kan vi bara trycka in någonting i spjället så att det är låst fullt. Vilket håll? Ja, så där tror jag. Det är inte tekniskt sett. Så vi inte ens in i bilen. Det tyckte han inte om. Om du drar ut den då? Fan vad weird det här är. Men är gaspedalen på max där inne nu? Ja. Jag klämde en plastbit. Men det är intressant, för den här är fortfarande max öppen nu. Ja. Den har aldrig varit max öppen innan. Okej, så vad händer om jag gör? Exakt, om du gasar på riktigt där inne. Ja, det heter att det där funkar igen. Japp, nu stängdes han. Fullt, stängt, fullt, stängt, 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 fullt. Nu funkar han igen. Det är det värsta. Vadå? Vi ser lampan att det släckt så. Hur? Ja, okej. Okej. Vad gjorde du där under? Varför funkar den igen? Jag tänkte fast den här mot pedalen. Men, varför funkar nu då? Och inte för 5 sekunder sedan. Jaha, ja, ja, vad vill du göra? Vill du köra dubbelspel specialaren? Eller ska du koppla in originalspel igen och hoppas att den håller? Det är så jävla dumt. Okej, så bokstavligen. Ja. Byta ditt mekaniskt spel lagade vårt elektriska spel. Blev han ledsen eller för att han blev utbytt? Ja. Men, nu vill jag nästan lite sätta tillbaka det elektriska. Bara för att prova, ja precis. Vi kan ju kolla vad som händer.
tillbaka till elektroniskt spel med alla hälften av bultarna. Jag undrar om det blir den här jävla böjen. Ja, det kan vara den där böjen som är, han inte tycker om i kabeln. Ska inte riktigt göra någonting åt dem. Nej, det är bara fel designat. Så nu borde han ju funka som han ska. Tydligt. Den dåliga tomgången, du tror inte den beror på att det saknas hälften av bultarna och inte finns någon packning mellan spjäll och... Kan vara. Jag tänker ta ett steg. Alltså, funkar det? Ja, funkar nu ändå. Är det kanske att kontakten är jättekänslig eller någonting? Kan vara. Jag tror att du ska skala bort plasten och kolla kablarna under. Och sen stripa fast den jävla ordentligt i spelhuset sen när vi sätter tillbaka det. Ja, och sen måste vi kolla över ladd. Det alltså? Känns som avsaknad av det. Det finns där, men det känns ja. Som det inte är till mycket. Nej. Det saknas typ 0,5. Ja, men vi har inte gjort någonting annat åt den här bilen överhuvudtaget. Nej. Så att det är ett problem.